Ja, guys. Jag tror jag berättade att det är väldigt viktigt att borsta tänder. Och jag köpte en ny tandborste. Tandkräm har jag här då. Det är den jag brukar köpa och det, ja. Ni ser vad den heter. Ja, otroligt. Och varje gång jag borstar tänder så försvinner tandkrämen in i munnen. Nu ska jag fortsätta borsta. Så, och jag ska snart sova. Klockan är över 3 på natten. Så det är sent. Fan vad jag skakar. Ja. Ja, ja. Det är väldigt viktigt att borsta tänder. Både upp och nere. I mer än 2 minuter. För att tänderna inte ska bli smutsiga. Och nu när jag ska göra videos och er så känner jag mig lite hes. Men det är för att jag anstränger rösten lite mer då. Ja. Ja. Och snart är det dags att ge information om. Eller info om Spooky Month igen. Ja. Det börjar bli dags för det. Ja. Oj. Ja, efter man ätit och druckit grejer så är det väldigt viktigt att borsta tänder. För att hålla tänderna i schack. För att tänderna ska hålla sig rena. Ja. Ja, men nu ska jag fortsätta borsta och så ses nästa klipp. Gilla och kommentera och prenumerera. Sätt ringklockan och dela så missar ni all nästa video. Ha det så bra. Hej då.